skiner in om gardinerna. Eller skakar huset och svämpar Spotify konto i takt. Du vaknar oavsett anledning, dålig dröm eller bara med mening. Och till jobbet blir du sen igen, men det spelar ingen roll för vi har ett trevligt helg. Ja, det har vi. Och jag ska förklara ett och annat om vad det är person för. Högst upp bor Lars, en snål ekonom från det goa skolan. Han brukar skrika hat till skottorna på balkongerna. Under aborgunnen, riktig klass idag på 70 bass. Med utbildning från Lund bjuder hon alltid på Emma Jordglass i stora lass. Och här går vår låg, våra lilla trappuppgång. Och det är där folket går på stigen som är gjorda av betong. Så här går vår låt, våran kära trappuppgång. Och det är där vi bor, och det förklarar jag nu med denna sång. Sen så är det ju några våningar till där, kanske en, kanske två. Ni får se. På nummer och två våning, där är det kickboxande tjejen Maria som håller hus. Och cool som fan, förstår ni, för hon är sotare och bjussar väggångscheck med ett sus. Och under hemma så bor Svempa Ljudämpa, som äger största högtalarna i stan. IT killen som tillämpar schyssta biokvällar för oss nästan varje dag. Så här går vår låg, med våran lilla trappuppgång. Och det är där folket går på stegen som är gjorda av betong. Så här går vår låg, våran kära trappuppgång. Det är där vi bor och det förklarar jag nu med denna, denna sång. Och sen så är det två pers till där. Den ena bor inte där, han är alltid lika hemma. För Amires bor mitt emot. Han är hyggligast och snubben som man snackar med typ varje dag. Han säger att han är lyckligt nått sitt mål. En fin familj med fyra små vackra barn. För jag känner alla varann, men bland annat sopgubben Bengt. Han bränner kalorier i trappan, även om vi alltid drar en bärs på tisdag igen. Det gör vi alltid. Smålands, fast han föredrar Robro. Så här går vår då, våran lilla trappuppgång. Och det är där folket går på stegen som är gjorda av betong. Så här går vår då, våran kära trappuppgång. Och det är där vi bor, och det förklarar